Ja. Ingen har väl undgått att Trump är på turné genom Europa. Efter båda möten i Bryssel och London är det nu dags för att möta Rysslands president Putin i Helsingfors. Mm. Det är det första officiella toppmötet de emellan och vi har nu med oss vår utsända Rolf Porseryd som befinner sig på plats i Helsingfors. God morgon igen, Rolf. Ja, men berätta, Trump har ju gått emot sina rådgivare som inte tycker att han ska ha det här mötet. Varför är det så viktigt för Trump? Ja, han vill gärna ha det här mötet. Han tror att det kan föra så att säga, stabiliteten och avspänningen ett steg vidare. Han har insisterat på detta länge. Han har tyckt om den ryske presidenten under lång tid. Redan under presidentvalskampanjen så menar han att Putin är en bra och strongman som behövs. Så de ska ju träffas här inne om ett par timmar. Donald Trump har ju redan i morgonen varit hos den finske presidenten Niinistö med tillsammans med Melania och de ska sedan ta sig hit för både lunch och enskilda samtal och eftermiddagen går innan det blir presskonferens på eftermiddagen och det förstås ser ju många fram emot med spänning. Hur ska den utvecklas, den presskonferensen där både Putin och Donald Trump finns med? Tolkar, ingen annan får höra. Vad kan man egentligen utläsa av det, tror du? Ja, det finns ju en del som är oroade över att de ska försöka ta saken i egna händer, eller Donald Trump. Men naturligtvis kan man inte agera så mycket på egen hand. Men de ska väl försöka bonda lite mer. De har ju, trots att de har uttalat sig positivt om varandra så har de ju aldrig träffats någon längre stund helt enskilt. Bara kort för ett drygt år sedan. Men så i den meningen så är det väl kanske bra att de båda två presidenterna träffas och för Vladimir Putin är det en väldig framgång att han nu kommer in i värmen lite grann i det internationella politiken och samtalet efter att ha varit utfryst under många år. Och för Donald Trump, ännu ett möte på hög nivå oväntat som han kommer med all sannolikhet deklarera som en stor framgång. Men vi får se och höra mer i eftermiddag och till kvällen. Ja, som du säger, hela omvärlden väntar ju på den här presskonferensen. Samtidigt så är det ju bara de två plus tolkarna i rummet. Så hur säkra kan vi vara på att vi faktiskt får reda på vad som har sagts de två emellan? Ja, det har ju hänt förr att tolkningarna och det som har sagts där Donald Trump har varit med har uttolkats på olika sätt. Så det blir naturligtvis lika svårt den här gången att den ryske presidenten kanske ta fram vissa saker från presskonferensen som han säger var de viktiga och Donald Trump kan ta fram andra. Donald Trump har ju ett gammalt register av att inte hantera sanningen helt korrekt och som han har fått mycket kritik för men som han viftar undan och så kan det bli den här gången också förstås. Rolf, jag tänkte på det här med, han pressas ju ganska hårt Trump på hemmaplan efter åtalet mot de här 12 agenterna, de ryska som anklagas då för att vara inblandade i den här mailhackerskandalen då vid valet. Hur stor tror du pressen kommer vara på Trump att han uttalar sig om det? Han har ju själv sagt att han kommer att ta upp den frågan. Det gjorde han kort tidigare också med Putin som då avfärdade menade att det här är ingenting jag känner till, det ligger utanför min kontroll helt och hållet. Han kommer ta upp frågan igen och försöka få någon svar. Det är möjligt att han säger att det kanske, att Vladimir Putin säger att det kanske har ägt rum någon inblandning, men det ligger helt utanför min vetskap och kunskap. Men å andra sidan, det är GRU, alltså underrättelsefolk, som naturligtvis kontrolleras av Putin som nu står åtalade i USA. Så det blir ett dilemma, men hur de ska klara sig ur det här, det får vi se om det ämnet kommer att utvecklas mer. Men Donald Trump som sagt har sagt att han kommer att ta upp frågan. Mm. Lite kortare, Rolf, du har varit på plats. Det kommer vara över 2000 poliser som bevakar mötet. Vad har de Helsingforsbor som du har träffat sagt om det här mötet? Ja, många är väldigt skeptiska både till Vladimir Putin. Ryssland och Finland har ju ett gammalt förflutet tillsammans. Och Donald Trump är inte särskilt populär bland dem jag har träffat här. Det är klart att det finns de som tycker om honom. Men de flesta här är väldigt skeptiska till mötet. Samtidigt som man är lite stolta över att ännu ett presidentmöte mellan Ryssland och USA äger rum i den finländska huvudstaden. Ett möte som alltså kommer att ske om några timmar som du kan följa i TV4-nyheterna live på TV4 Play. Där vi också får se mer av dig, Rolf. Tack så mycket för den här morgonen.